God morgon! God morgon! Vad har hänt idag? Pappa är på svensexa! Så idag har vi en dag för oss själva. Yeah. Vad ska vi ta på då? Då ska vi Freeport. Vi ska åka till Freeport, Heden Outlet. Och till lager 157. Vad är det, Chloe? Vill du komma upp också? Vi ska städa undan här nu, ska vi åka? Ja. Så idag är det lördag med, vad får man äta då? Godis! Men nu kör vi! Hoppas ni mår bra. Vi är nu på väg ner till Göteborg för att vi ska till lager 157 och Freeport. Men jag har en sak som jag måste säga så här till er. För att vi har på våran kanal så har vi nu 38 000 prenumeranter tror jag. Men av alla er som kollar på våran kanal så är det alltså 78% som inte prenumererar. Så nu vill jag att alla som inte prenumererar går in och klickar på den röda knappen på våran sida där det står prenumerera. Jag kommer länka prenumerera-knappen här. För att om ni gör det, för våran kanal så är det väldigt, väldigt viktigt, eller väldigt bra om man har fler prenumeranter. Och jag vill också se hur många av er som faktiskt kollar, som går in och gör det här. Så att om ni vill göra oss en stor jättetjänst, som att släppa ratten, hjärta er, så gå gärna in och klicka på den röda, så ska jag se hur mycket den här videon, när vi berättade så här tidigt i videon, vad det gör. Så klicka in, det räcker att man har ett Google-konto, vilket många har som hänger på YouTube. Och så bara gå in och klicka på prenumerera. Så blir vi jätteglada, eller hur tjejer? Ja! Ska du säga det också, Eli? In och prenumerera! Prenumerera! Ja! Nej men verkligen, det är så mycket för oss att se. För vi har snart 2 miljoner visningar i månaden. Och då vill vi också se att våra prenumeranter, att vi har prenumeranter såklart. Så in och klicka på prenumerera-knappen. Så ska vi åka ner och shoppa nu då. Bra, hejdå! Så tjejer! Vilken stor shopping det blev! Vi fick massa nya tröjor och klänningar och... Helt galet. Helt galet, och jag är ashungrig. Jag har ju inte knappt ätit någon frukost idag. Inte jag heller. Ja, du visst. Ja, men Hilly, det var en liten smörgås. Jag kan säga att jag är brålhungrig. Det gör jag. Så nu ska vi åka och köpa... Nu ska vi åka till Freeport och fika. Ja. Det ser jag fram emot. Det ser jag fram emot. Och så min tröja är där bak också, för jag har fryser. Och sin tröja. Där var den. Ja, men då kör vi. Hejdå. Vi är vid någonstans, Chloe. Pizza Hut. Ja. Är det bra, tjejer? Ja. Alltså, vi gick runt på hela stan. Fast inget var öppet i Nordstan. Men Pizza Hut var öppet. Ja, men det var bara i Nordstan var det bara öppet. Ja. Där ska vi inte äta. Du, äpplejuice. Ska du smaka? Ja. Den var jättegod. Vad smakar du? Jo, du smakar på min. Men hon vill inte smaka på din cola, Eli. Ja. Har du vanlig cola, Eli? Nej! Nu räcker det, Eli. Är det din häst, Chloe? Ja. Gosar du med han? Aggibaggi busigt trött. Och grimman hänger alldeles långt ner. Smockan! Smockan, ja. Nej, ja, hon vill också ha gos. Får nästan krama hennes framben. Godingen. Hon vill kötta hästarna. Puss, puss. Vill du rida på henne? Ja. Ja, vi får kolla sen då. Nu ska Shaggy ut och springa av sig lite. Och ska vi höja upp hans... Är det roligt? Ja. Är det det bästa du vet att rida? Ja. Oj, nu får du hoppa upp lite. Får du gå på innanför, Hilly? Tyvärr har en sån snäll Shaggy också. Och en bra ledare. Ja. Nu får du svänga.
Hej då. Hej då. Hej älsklingar. Hej. Gosar ni? Ja. Kolla på Vajana. Oj. Har du gjort det för Chloe? Ja. Nu gosar vi Chloe. Vad är nutten? Så. Vill du inte ha den? Får jag låna den där? Kollar vi på Vajana? Vad bra den är. Läskig. Mm. Kolla på datorn för att iTunes gick inte att få över till TV. Kan ni avsluta dagens vlogg då? Tack och hej. Hoppas dig. Hej då. Ses imorgon. Ses imorgon. Ha en trevlig midsommar. I love you. Bye bye. Kommentera och prenumerera.